två. Kör! De är iväg, nummer fyra. Inge Olj är det som öppnar bäst. Tar hand om täten, det gör favoriten, nummer fyra, Inge Olj. Följde bakom av nummer tre, Mo Tabak. Som tredje, nummer fem, Drängens Pöjk. Där bakom har vi nummer sju, Lille Maja. Galopp för nummer 14, Lysjövilda. Längre ner i andra spår, nummer 6, Gule Tiger. Invändigt finns längre ner, nummer 9, Stjärne Per. Samtidigt som fyra, Inge Olj, har öppnat upp en stor ledning ut på den första långsidan. Fram som tvåa, nummer 7, Lill Maja. Vi når 500 meters passeringen på kilometertiden, en 29,9. Vi har haft galopp för 11, Sagoprins GV. Som tredje längre ner. Där finns diskvalificerad häst nummer 12, Frisli Loke, Angelica Klocka. Nummer 3, Motabacker, som följer som tredje. Första i andra spår, nummer 6, Gule Tiger. Längre ner i andra spår, nummer 10, Vicky Jo. Följde bakom av nummer 8, Hara Baktus. Vi har två bästa AC där bakom, men en mycket klar ledning. Upp till 1000 meters passering i nummer 4, Inge Olj. Favoriten kommer till varvet och gör det på 28,2. Leder här ut på slutrundan, då är de på gång nerifrån kön. Det är 10 Vicky som är under avancemang. Kollar vi längre ner i fältet, hittar vi även nummer 15, Fantom. Likaså nummer 13, Nygårds Drivex. Markförlust har haft under vägen för nummer 12, Frisli Loke. 4, Inge Olj i en mycket klar ledning ut på den sista bort till långsidan. Frågan ska det hålla hela vägen. Jonas Florén eldar på där framme bakom nummer 4, Inge Olj. Har en klar marginal nu. Nummer 7, Lill Maja, följer som tvåa. Men är 20 meter efter i nuläget. På gång där bakom nummer 10, Vick. Jo, två bästa AC. Nummer 6, Gule Tiger, också under avancemang. Det är nu vi ska in i den sista svängen. Fram där bakom som tvåa, nummer 10, Vick. Jo. Som har tagit upp jakten på ledande Inge Olj. Närmar sig här också med 300 meter kvar. Det gör nummer 10, Vicky. Längre ner också nummer 2, Bessa AC. Marginalerna krymper där framme för nummer 4, Inge Olj. Som leder med nummer 10, Vicky. Det bakom som tvåa. Det är fortfarande Inge Olj. Nummer 10, Vicky. Provar här den sista biten. Fortfarande nummer 4, Inge Olj. Nummer 10, Vickio, följer det bakom. Men det är fyra, Inge Olj, som har greppet om det här. 10, Vickio följer som tvåa. Det är ändå klart. 4, Inge Olj. Diskvalificerad häst nummer 7, Lill Maja.
Grattis Jonas. Ja, tack, tack. Vilken härlig segerskjöst du bjussade på med Inge Olje också. Det värmde lite grann kan jag tänka mig att få vinna med den här igen. Ja, jag brukar alltid vinna något lopp varje år här på Rättvik och Romme, så att ja, det värmer ju när det börjar bli september snart. Framförallt också när det är Inge Olje kanske. Ja, det är jätteroligt och framförallt att det är Sören som äger han. För han är jätteduktig Sören. Du kör ju mycket åt Sören ju. Ja, det är nästan den enda jag kör ut. Och så Lars-Erik Smås och mig själv. Ja, precis. Vad säger du om Inge Olje nu då? Är han tillbaka där han var? Nej, han var inte riktigt bra idag. Han var lite lojare och så körde jag väldigt lång käk så att han slog ihop lite för mig. Men du ledde ju med 20-30 meter. Ja, men jag kände att jag var så illa tvungen för att jag förstod att Vicky skulle komma fort till slut. Det gjorde han? Ja, det gjorde han. Men du, var det lugnt ändå eller var du orolig där när du hörde att Vicky började närma sig lite där? Ja, jag var faktiskt lite orolig för Vicky är riktigt bra. Han är mycket bättre än man tror. Men du, Inge Olje då, om man hittar tillbaka nu då och du får dit, om ni får honom dit ni vill. Ni provade V75 senast till exempel. Är det där han hör hemma tycker du? Ja, sist. Jag är fortfarande sur över det som hände sist. För att han var i jättebra form då, men det var annat som störde han. Och, så jag var det? Ingen... Ja, du får fråga din fru. Oh, okej, okay. Hon vet. Jag har fixat till honom nu i alla fall så han var bättre. Jaha, det var ju synd man inte visste det. Men är det V75 som gäller annars? Nej, inte nu eller, för det var ju speciellt lopp det där med handikapp och sånt där. Men jag är helt säker, för han bara var frisk och han utvecklas som vi tror så går han drygt 20 till så småningom. Häftigt. Du, jag måste bara ställa frågan också, för var det inte så att Oskar skulle ut idag också? Ja, jag trodde att det var 8 pengar, men det är väl 7 pengar, så det är sista pengar jag siktar på. Är det så, i sista V65-an? Ja, han känns jättebra, men han brukar alltid behöva ett eller två lopp i kroppen. Hälsa Sören och grattis. Tack.